Hej och välkomna till en ny del av Daniel testar godis. Och idag ska vi göra en takeaway sushi av godis. Gick ner i affären och köpte en takeaway sushi. Man kan göra dem själv. Så, min sushi är detta. Åh, fy fasen. Vad det stinker. Så här är min sushi. Och ni som känner till sushi ser ju vad saker och ting liknar här och sånt. Jag ska använda mig av de här pinnarna här, tänkte jag. Det är faktiskt riktiga. Då ska ni titta här nu. Och som ni vet så har jag också som sagt tre regler. Första regeln är att det jag väl har stoppat i munnen, det ska inte ut detta hållet, utan det ska ner i magen och ut ja. Och sen nummer två, jag ska inte spy. Och nummer tre, när jag smakar på någonting, då ska det vara en rejäl stor bit. Då vet ni vad som gäller. Ni som har glömt det eller inte har läst själva texten till klippet som ni kan se där nere någonstans. Då ger vi oss in på detta här. Sushi. Godis sushi. Måste först ta två pinnar. Få av plastet här. Och där försvann två sushis redan. Gott. Nej, de sitter här. Och det är tur att ni inte har någon sån här lukt-tv. Eller luktkamera eller vad man vill kolla. Beror på vad ni kollar ifrån. För jag kan säga en sak. Det stinker något otroligt äckligt. Det är nästan så att det vänder sig i magen redan. Men, då kör vi. Vi börjar med en sån här. Liten variant. Och jag kan visa er. En sån här med mjuk skumgummi här under. Med någon fiskgrej här uppe. Så, buon appetit! När jag väl har ätit färdigt detta här, provat alla sakerna, då får ni höra ett betyg på detta. Från 1 till 5. 1, tummen ner. 5, tummen upp. Ja, det är segt vingummi. Alltså, nej, det smakar skit. Ursäkta, helt av. Ja, jag vet inte hur jag ska uttrycka det, men nej, vi tar nästa här. Ja, den lossnar. Vi kan ta så här stället. Det är samma sån här skumgummi-grej, det vita. Med något röd sån här liknande. Vad heter de? Röda mattan liknande och sånt där.
på. Det är jordgubb. Antagligen den gröna. Här ska jag gissa på. Den gröna här kan jag gissa på äpple i så fall. Men jag tar att den här och tar bara och prova den gröna mattan sen. Den var värre än den så kallade fiskarna. Den var bättre än den här med mattan på. Men jag ska prova på den gröna mattan som jag sa. Om jag behagar få upp den. Den. Det var äpple som jag sa. Jo, den andra var jordgubb. Och jag är inte förtjust i jordgubb som ni vet som tidigare. Ni som har följt dessa klippen när det gällande testa godis. Ja, då ska vi ge oss på detta då. Och den här äckliga bollen ramlade ut. Bör med. Så ska jag börja med. Ska vi ska trycka ihop på den här då. Ja. Nu fick jag upp den. Så här ser den ut. Riktigt. Mycket riktigt. Smakar mer till. Stinkernas på jävla fåglarna här inne. Det är otroligt att jag sitter kvar. Oh. Nu får ni tänka på att detta är vad jag tycker, tänker och känner. Min kropp reagerar på detta viset. Och det betyder inte att min behöver inte tycka samma som jag. Men jag tror det kommer bli mycket godare om man ska göra en egen sån här sushi-variant. För detta ger man mardrömmar för fåglarna. Nu ska jag prova en sån här gul liten spidvink. Jag höll på att säga, var på de höst med och kan jag ta en till, men nej. Det gör jag mig själv inte. Inget av detta är gott. Det finns inte ord till att beskriva. Så vidrigt det är. Årets vidrigaste skit jag har köpt. Någonsin. Tror jag. På en och på en. I alla fall för mycket länge. Lakrits med röda stänger som jag misstänker är då jordgubb. Hoppsan. Som jag misstänker jordgubb igen.
söt. Söt lakrits. Så smakar jag rövsvett. Fy fåglarna. Så vet jag inte vad det smakar. Rövsvett, men jag vet hur det luktar. Det luktar inte med smaken. Det vidraste fåglarna, muffins. Det vidraste läckert. Skrapiga. Det var ju. Det är det vidraste jag har ätit på mycket länge. Ja, ni vet. Inte. Ni vet inte vad jag går igenom. Och ni vet vad ni går miste om. Och det är ingenting ni kommer att läsa över. Nej. Mina damer och herrar. Det är något så röd, slimigt, säkert jordgubbsgräs. Vilken konsistent. Då ska vi gå in i en sån här så kallad dippa som de har rullat in någonting myspys. Ska vi först igenom den gröna. Sen har vi något. Nej. Vi tar den bruna först faktiskt. Troligtvis. Kokak. Fy fan, vad det stinker. Oh my god. Och glömma hårt det. Coca-Cola. Jag blir varm och svettig för att min mage mår riktigt kast. Skulle ni inte gett mig på skitet, men det är för er där ute, för ni vill se något kul nytt. För jag har inte visat detta på länge. Nu tar jag en grön. Äpple. Och nu, mitt gott folk, har jag gått igenom hela sushi-biten här, bit för bit, för er, och så här blir det kvar.
Jag måste säga en sak. Soporna. Nästa. Och det jag ska säga är. Mitt betygsskala, min godisbetygsskala. 1-5. Ni vet vad. Detta här. Sushi candy. Rolig idé. Bra, tummen upp. Locka till sig folk. Yeah, locka till sig mig. Jag är en av dem. Loser! Woohoo! Ja. Lång näsa fick jag. Sånt. Crap. Jag säger bara en sak. Ursäkta, det skulle, det vill upp, men det ska ner. Betyget blir en nolla. Okej, en etta kan jag få, bara för det var lite kreativitet i det. Lite spänning. Så, en etta. Ni får ha det bra. Kommentera allt vad ni kan här nere. Prenumerera på min sida. Det blir jag jätteglad för. Och att ni tittar på den när min kanal och detta klippet och allt sånt. Det är jag överlycklig för. Tack för att ni finns där ute. Bye bye.